Ja, kära vänner. Här står jag i hotellreceptionen i Hultsfred på min dotters hotell. Ja, snart kommer alla de goda gubbarna. Thomas Boström, Göran Persson, Ingvar Carlsson. Nu vill jag bara säga några viktiga välvalda ord nu när det är jul. Och det är att det inte är lätt att vara kvinna. Och det är inte lätt att vara maktlös. Makt korrumperar. Och nu vill jag bara önska en riktigt, riktigt god röd jul. Ja, jag undrar när Ingvar kommer.